Välkomna allihopa till vår kantorkonsert. Moadim le Simcha, Nor of Simcha som har sagt hemma hos mig. Det är på Sukkot. Jag skulle hälsa välkommen då våra musiker. Och vi har Josefin Liftig på slaginstrument och flöjt. Vi har Josef Sammer på gitarr. Alex Gårdskog på orgel och piano, så vi kommer höra på dina orgel. Och våra bil på stränginstrument. Men framförallt så I would like to welcome Franny Goodman. Who has been visiting us during the holidays and has been inspiring us with both songs and to lead the Galatarian services. I'm going back to Swedish. Jag ska berätta lite om kantor. Franny Goodman som är från Kanada. Han är utbildad vid New York Jewish Theological Seminary, JTS, och som då, som de som känner till det, är alltså den konservativa rörelsen som lagt på stora utbildningsinstitutioner i New York. Hon är utexaminerad, hon har masterexamen i både sakral judisk musik och judisk utbildning. Hon har framträtt på konserter runt om i världen, i Kanada, USA, England, Israel och Australien. Och bara för att nämna att prefekten för JTS, kantor Nelson Abrahamsson, uttryckte vi hennes, när hon tog sin examen, så sa hon, kallade henne ljuvlig sångare på Israel. Så att jag hoppas att vi kan njuta av den fina sången och vi välkomna musikerna upp på scenen. Simchat Torah.
Thank you.
Oh,
namn som vi alltid sjunger numera efter Kol Nidre, efter vi har avslutat Kol Nidre på Jom Kippur. Thank you very much, Franny. It's been magic. Thank you very much. Ja, och vi har också tacka Josefin, Josef, Rabin och Alex där uppe. Jag talar om att detta är, som jag glömde i början, det är samarbete mellan synagogstyrelsen och kulturstyrelsen.